måste gå. Tack för... Jag är inte hemma. Kan ni gå in i diskallet? Det krävs att man kan ta emot också. Inte bara ge. Det är det kärlek handlar om, att ge och ta. Så det är kärlek det handlar om? Visst, du tror inte på kärleken. Den påminner dig bara om Bonniers familjelexikon. Jag trodde det var frågan om sex. Sex, sex, sex. Du pratar bara om att behövas, Lars! Aldrig vad du själv behöver, bara du! Vad fan glor ni på?